rakblad till de håriga spelarna. Ja, allt går till ära. Parfym. Krille, vill du ha någon parfym? Ja, det är lite idolbilder. Man får lite olika. Annen har den. Lasse har den. Sista matchen. Jag hade någon glittakning. Är det några som vill sugna på underkläder? Det sjuka är, de har jag säkert också sålt för att det är min. Bara ge mig din kalsum. Fotfil. Den här går till AC. Men absolut. Sista minuter på fotbollsplanen. Som fotbollsspelare. Hos Mackan. Jag ska vidare. Vi ser här. Vi är ett gäng här. Mackan är borta. Nu försvinner jag. Då går den över till Johan Dahlin. Ja. Vad det finns.